All right, vi är lite stressade just nu. Vi spelar in en video till stuntkanalen som ni kan se. Nu kan ni se det, det ser hemskt ut. Det är ännu bara ut innan. Men så här, ska du ha en dricka? Ja. Nej, så jag tar med det. Vi har alltså hyrt simhallen. För att vi blev utslängda där från början. Eller utslängda blev vi inte. Vi fick inte filma där och vi var där för att filma. Så det är självklart att vi inte kunde filma där. Så därför hoppar den här videon igång här och nu. Lite stressigt, vi har inte gjort en början. Men ni älskar våra badhusvideos. Och därför tänkte jag så här, vi åker till ett badhus. Och så gör vi liksom en reunion där. För jag har Jeppe inte varit där på skit länge. Men denna gången har Jeppe runt ryggen. För att han har blivit äldre, ni förstår. Så att han har lite mer runt ryggen. Men Jeppe har utmaningar till mig i badhuset. Och även straff i slutet om jag inte klarar vissa utmaningar. Ja, men vi ses där. Tydligen så ska vi bara göra så här nu då. Jättekonstigt. Oh, välkommen till en ny video här på Göteborg. Bubbelpjörn och forskarna, ni ser. Nu kör vi igång den här videon. Woo! All right. Helt själva i badhus, vi har hyrt det denna gången. Det är så nice. Men nu vill jag veta, Jeppe, vad är första utmaningen? Lite utmaning till Jonte. Jag med. 50 meter under vatten. What? 50 meter? Det är två längder. Det är två sådana längder. Åh, Jesus! Och jag får hoppa från kanten, ingen trampolin eller är det trampolin med? Okej då, bara för det är kul. Trampolin med? Ja, bara för det är kul. Bara för att jag ska ha en chans, heter det. Men som sagt, lyckas jag inte så blir det ett straff i slutet av videon. Så glöm nu inte att titta hela videon, det är skitbra för algoritmen. Och glöm inte att gilla videon, det hjälper oss också supermycket. Okej, okay? För att annars lär vi gå minus på att ha hört detta. Och det är inte kul. Snabba goggles! Det är för att han ska kunna se under vatten. All right, tror ni att jag klarar simma 50 meter under vatten? Fan, jag klarar inte. Men, det finns fler utmaningar säkert. Men framförallt så ska vi ha det gött också. Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chain up, no one knows. But I won't let the stormy seas. Throw me in open water, let me have my peace. And leave me till tomorrow, wind into my sail. Away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face that another day. We go bottoms up. Man blir trött av allt. Lekande här, vi bara... Men vi älskar när vi kör under vattnet. Vi tänker att det ser skitkult ut, säkert. Och att det är roligt. Men så kommer det säkert se jätteluligt ut. Men det är kul, det är roligt ändå. Men jag är redo, Jeppe. Ja, jag har nästa. Eller jag vill att du ska gå 5 steg på vatten. 5 steg på vatten? Ser jag ut som Jesus eller? Nej. Nej. Nej, exakt. Nej. 5 steg för att springa. Du menar att springande steg? Sådana... Nej, ja, så det är lite vad du vill. Vi har ju inte en chans. Han får använda vad han vill här i badhuset till hjälp. Men han måste vara på vatten och gå 5 steg. Okej, okay. Jag löser det här. Kolla nu. Ni ska bara få se nu. Jag håller till med GoPro'n i handen medan jag gör det. Så lätt är det. Kolla nu. Okej. Okay. Det är ju smart för att man... Ja. Svårast först. Så här. Kolla nu. 1, 2. Den snurrar också. En, två, tre, fyra, fem. Ja. Va? En, två, var då? På denna.
Får jag ett försök till? Ja. Det blir väldigt fint. Ja, du får ett försök till. Okej, okay, it's a piece of cake for me. En, två! En, två! En, två hörde jag sen. Nej, var det inte mer. Två och en halv. Men vad fan är det för jävla utmaning? Alltså nu får ni kommentera. Hade ni klarat fem steg? Fem steg? Alltså jag får fan tänka att jag är 1,30 lång och väger och fan 100 kilo. Det är helt omöjligt. Jag kanske inte riktigt, men alltså du är inte världens största simman. Men det är gött när inte någon annan. Så ja, vi ska bjuda på ett fint montage där vi lever lyckligt i det här badhuset. I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener than okej, Jotte. Jag är redo. Tredje utmaningen. Ja. Andra gick ju sådär va? Alltså, inga konstiga utmaningar. Du gör ju bara utmaningar som jag aldrig kommer att klara. Det är helt omöjligt för en otränad människa att klara detta. Ja, men du är tränad. Gör så här. Du gör ett trick här. Det kan jag. Så, deal. Skitbra. Ja, men vänta. Och om jag gillar det så tar vi bort ett straff. Sen får vi se vad tittarna säger om det. Om du inte gillar det får jag ett straff till, så då har jag tre straff alltså. Ja, din uppgift, din challenge är att få mig att gilla ditt trick. Jag vet ett trick. Ner med det så ska jag göra det. Okej. Nu jävlar ska ni få se. Ett trick som jag lärde mig när Jeppe var med. Jag failade några gånger men sen klarade det. Sidovolt, tillbakavolt. Det var länge sedan, jag har inte gjort det. Jag har inte gjort det på kanske 4 år. Nailar du den så finns det stor risk. Att... Det är mitt försök, jag kör på det nu, jag bara chansar. Det kan gå åt helvete. Ja, får vi se. Ja, det kommer du göra. Det kommer gå åt skogen detta. Det kommer gå rent åt skogen, Jonte. Du klarar aldrig det. Aldrig, hör vad jag säger. Aldrig, Jonte. Aldrig. Så det är fan en pass på den. Jag tror att alla håller med. Men alltså, jag håller på med stund. Så det var det som var meningen. Jag skulle chocka dig med ett trick som gör ont som jag bara inte klar. Men nej, det var inte meningen. Nej, det var faktiskt inte meningen. Nej, alltså, vill du veta vad som hände när jag stod uppe? Jag bara sa, jag har inte gjort skit länge. Så då började min tanke, vad fan gör man en sidovolt? Och så bara... Ja, det börjar bra. Ja, så gjorde jag det. Och sen jag bara, hur fan gjorde jag härifrån? Vad tränar vi på? Och jag bara, jag kommer inte på. Skitsamma, jag släpper ut. Okej! All right, jag ska vara helt allvarlig. Tiden vi har här är tyvärr slut på grund av att vi hyrde den bara en timme. Mer än så kunde vi tyvärr inte. Men vi har haft kul. Vi har fruktansvärt kul. Vi gör det flera gånger. Vi kommer göra det flera gånger och vi gör straffet på kontoret. All right, nu är det dags för straffet. Och ni tänkte så här, vad är det för straff ni kom överens om? Jo, snärt av en blöt handduk. Och det är så här, om jag hade klarat alla utmaningar så hade Jeppe fått straffet. Men då måste jag klara alla. Ja, det är, ja, men det har lagt sig nu. Ja, det har lagt sig lite. Det är lite fan svullen här. Ja, men jag känner att det alltså så sticker. Då kör vi där, så får han två stycken. Bra. Det är det straffen det blir. Go. Okej. Okay. Nej. Aj, den jobbar ont.
ställer på en mot! Jag älskar, detta är bara korkade grejer man gör. Gör det. Du missar. Jag älskar att han missar mitt ägg. Har jag sån chicken leg? Aj, aj! Det är satt! Okay. Aj, jävla fan! Som sagt, jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att titta in andra videos. Här ser ni dem. Den och prenumerera på kanalen, så jag är jättetacksam. Och gilla videon för algoritmens skull, så är jag supertacksam. Och ja, vill ni att vi hör badhuset fler gånger? Gilla då som sagt. Det är viktigt. Tack så mycket. Vi ses i nästa video. Bye!